Du pratar om polariteter mellan män och kvinnor. Vad menar du då? Ja, precis. Ja, alltså... Ett sätt att beskriva det som Tao gör. Då menar man att vi har plus- och minuspoler. Yin och yang. Egentligen så är ju allting i hela universum är ju uppbyggt på plus och minus. I minsta lilla cell eller atom så är det ju som en elektrisk laddning mellan allting. Och det är likadant mellan man och kvinna. Men också inom oss har vi olika plus- och minuspoler. Och då säger man att kvinnans pluspol är i hjärtat. Och kvinnans minuspol är i könet. Och för mannen så är det ju tvärtom då, att pluspolen är i könet. Och minuspolen i hjärtat. Och rent praktiskt så betyder det, enligt Tao, att en kvinna ger från hjärtat. Att hon tar emot i könet. Och att mannen ger från sitt kön, ger av sin sexualitet. Kvinnan ger av sin kärlek. Och mannen tar emot i sin minuspol i hjärtchakrat. Och det betyder att om allting vore perfekt och i balans så ger kvinnan av sin kärlek och hjälper mannen att öppna hjärtat. Och mannen ger av sin sexualitet och hjälper kvinnan att öppna sig sexuellt. Tyvärr så hamnar ju det här i väldigt stark obalans ofta. Att männen känner sig trapp när kvinnan vill ha för mycket känslomässig bekräftelse. Eller om man skojar att hon bara vill gifta sig. Och tvärtom då, att kvinnorna känner sig hotade eller stressade när mannen bara vill ha sex. Och, men rent konkret så betyder de här polariseringarna också att en kvinna... Det finns ju i forskningen, i hjärnforskningen, att kvinnor är mer fokuserade på att känna och kommunicera. Och att mannen har ett lite större centra för sexualiteten. Och likadant med våra hormoner, att östrogenet gör att kvinnan vill ha kontakt och kommunicera. Medan testosteronet i mannen gör han mer fokuserad på att prestera.